Shit, jag är helt blodig. Vi i djurrättsrörelsen vill ju verkligen ha en stor samhällsförändring. Vi kräver att djuren ska behandlas som levande, kännande individer. Och därifrån är vi oerhört långt i dagens industriella samhälle. Okej. Om man tycker att demokrati och går och stoppar ner en liten lapp för fjärde år, så visst, gör det. Men jag anser inte fel att göra någonting olagligt. Därför att lagen är liksom inte ingen lag för mig. Vi kommer inte släppa in en enda skitstövel in här. Ta in på de här kabarerorna, det är hit OS-pampar kommer. Feta, äckliga jävla gubbar som betalar massa äckliga pengar som skattebetalarna har lagt ut. Så kommer in här för att liksom titta på sig, sitta och runka och äckla sig. Det är skitäckligt! Jag anser inte att vi lever i ett demokratiskt samhälle överhuvudtaget idag. Jag tycker att ordet demokrati har urholkats också. Att det är förlorat sitt värde. Vad ska vi göra? Krossa porren! Vad ska vi göra? Krossa porren! Vad ska vi göra? Krossa porren! När? Nu! När? Nu! När? Förtroendet för politiker generellt är lågt. Man känner inte att man kan påverka samhället. Man tror inte att politikerna nödvändigtvis jobbar för medborgarnas bästa. Framförallt så tror man inte att de jobbar för den här generationen och dess frågor. Tottelemattomuudessa ja suorassa toiminnassa sä näet sen konkreettisen tuloksen aika nopeastikin. Se on ehkä vähän nopeampi tapa ajaa asioita eteenpäin. Nostin siitä autosta, lähdettiin kävelemään semmoista, siinä oli semmoinen tie sinne tarhalle. Päästiin siihen ihan tarhan kulmalle, käveltiin vähän pelloreunaa sinne. Että mentiin niin kuin ojan yli sinne tarhalle ja päästiin niiden varjotalojen päähän ainoastaan. Ja katsottiin siinä joku noin muutama sekunti ja kuului ensimmäinen laukaus. Pysähtykää! Mä pelkäsin, että muhun osuu ja mitä siitä osumasta niin kuin käy. Ja lähinnä sitä, niin kuin, just sitä, että mitä jos mä kaadun ja ampuuko se sitten ihan kuoliaaksi. Niin kuin. Tulin tähän katajan luo ja katsoin taskulampulle, ettei täällä nurkalla ole ketään. Ja näin, kun ne aktiivistit juoksi tuolla pellolla. Ja kun ne oli tuohon tielle tulossa, niin huusin niille, että jolle te pysähdy, niin ammun kohti. Yksi niistä erkani tien vasempaa reunaa ja muut juoksi tuossa tien oikeassa reunassa. Ja tähtäsin tätä tien vasemmassa reunassa olevaa jalkoihin ja laukasin. Ja se näytti siltä, että olisi osunut tota. Mutta saman tien läksi jatkaa matkaa muiden perään ja sitten juoksin vielä tuossa perässä. Ja ammun kaksi kertaa ilmaa ja sitten tuolta vievän kohdalta niin pyörähdin ympäri ja menin tästä ja soitettiin poliisi.
se on varmasti osoitus tästä, että nuoret eivät luota politiikkaan ja siihen, että sen kautta voitaisiin vaikuttaa asioihin. Ja sen takia ollaan valmiita tekemään tämän tyyppisiä tekoja. Gränsen för mig går när det är människor som kommer till skade eller sånt, ikke? Ikke alltid när det är människor som kommer till skade, det är någon som är okej som kommer till skade. Jag syns för exempel inte att det är civil ulydighet och tysk nazier, men jag syns det är okej eller sånt, ikke? Nedenunder? Okay. Civil ulydighed er både at gå uden for grænserne, lave noget, der til tider er ulovligt. Det er også at udvide rummet for anderledes ting, der ikke absolut behøver at være ulovlige. Nå, men så må vi finde nogle andre at give det til. Altså udvide rummet for, at om det er okay, at to mænd går og kysser ned ad gaden, klædt ud i lyserødt tøj eller sådan, ikke? Det er ikke den vej. Men det kan også være løb ind i en BR og hugge deres legetøj og sende det til et børneasylcenter. Altså civil ulydighed er for mig et bredt begreb eller sådan noget. Vi har lidt her med til jer. Her er en flaske vand. Noget brød, som vi selvfølgelig håber, du vil dele med de andre. Og det har vi simpelthen med, fordi vi synes, at nu er det på tide, at der er andre end flygtninge, der bliver sat på vand og brød. Den absoluta gränsen går vid våld, och då menar jag både psykiskt våld och fysiskt våld. Att hota en person tycker jag är psykiskt våld som man inte ska hålla på med. Risken för att man blir en hemlig sluten sekt är väldigt mycket mindre, vilket jag tycker man märker på många håll i djurrättsrörelsen, att vi vågar inte träffa vanliga människor nästan, bara för att vi håller på med hemliga saker. 10 kronor smaka. Mitt förslag är att vi går ut ur bilen och Paul tillsammans med mig försöker bryta upp dörren. Och Inger bär på lådan medan Austa bär på filmkameran. Mm. Vi kommer åka iväg, 4 stycken djurrättsaktivister, till ett hönseri söder om Göteborg, några mil. Och så kommer vi stanna och gå iväg mot hönseriet, och så kommer vi försöka ta oss in. Vi kommer använda en kofot för att ta oss in. Då kommer vi plocka ut 4 stycken hönor ur en bur och stoppa ner i en låda. Och så kommer vi gå ut igen. Så kommer 2 stycken av oss att köra iväg med hönorna till en plats som vi har utsett i förväg, där de kan gå fritt och leva ett helt liv utan att dödas i slutändan. Om jag fick välja mellan att rädda dem och min mamma, så skulle jag rädda min mamma. Objektivt sett så är det svårare att säga. Men för hönorna så är säkert en höna mer värd än en människa. Men i det här fallet så tycker inte jag att det handlar riktigt om det. Utan vi behöver inte ställa de här hönornas liv mot en människas liv. Utan de kan få leva fritt utan att det inkräktar på människans värde. Vi har nästan fått loss bjälken. Om vi fortsätter ett tag till så kommer det gå. Jag tycker inte att det räcker att du går och röstar vart fjärde år och sen kan du gå hem och lägga dig och tro att allting blir bra, liksom. Jag tycker inte att det ska fungera så. Och det är helt hemskt att det görs också, att det är så få som röstar överhuvudtaget. Råde och köpa lotter.
Rösta är ett sätt att påverka, men sen så är det också att du kan inte påverka Socialdemokraternas politik ifall du inte är engagerad i Socialdemokraterna. Och det är inte så många som är det egentligen. Så det viktigaste är liksom att du visar din ilska och försöker förändra genom att ta strid, genom liksom civil olydnad på olika sätt. Vi brukar ha ganska mycket diskussion om det här, men pappa han håller ju oftast med mig, det gör han. Han röstade på Moderaterna tidigare, men han skete det i årets val och röstade på mitt parti istället. Och det är väldigt bra tycker jag, för att han har ju kommit insikt och han har ju fått, kan jag säga, mer socialistiska värderingar som jag har då i sitt tänkande och värderingar kring människor och så. Nu er det selvfølgelig ikke lige dig, vi skulle snakke med, men vi synes, at Torkel Simonsen og resten af regeringen er meget usamarbejdsvillige. I forhold til at arbejde med flygtninge og hvordan man får give asyl. Der var heller ikke nogen Torkel. Jeg synes lige, vi skal vente på Torkel. Ja, Skal vi... Se om det er Torkel. Er det Torkel? Bare spørg om det er Torkel. Hallå, är det Torkel? Tag fat i den med. Kan läsa ut? Jag brukar inte komma. Vi är här på första salen i kontor 604, så där är en person här. Vi ser dem alla samma för mig. Nej, det var sådan... Jeg vil heller aldrig tage ud i en lejlighed for banknazister. Jeg vil aldrig bryde ind i deres privatliv eller sådan, men i og med, at der for eksempel går nogen på gaden, melder klart ud. Så gør det også, at der ikke er plads til, at der er en masse andre, der kan gå på gaden eller sådan, ikke? Og der har jeg det sådan, der... Hvis den eneste måde er at banke dem væk, så banker man dem væk eller sådan, ikke? Det samme med politiet. Politiet har klart valgt side. Og jeg synes ikke, man skal slås med politiet for enhver pris. Men de skal også vide, at vi sætter vores grænser, og at vi kan gøre det en gang imellem. At vi så sjældent gør det. Er noget andet, men de skal vide, at grænserne er der, og I kan ikke få lov til hvad som helst. Ja, en af mine bekymringer i det her, det er, at hvis vi får mange voldsepisoder, som udvikler sig ekstremt, at der så sker et indgreb over for den tolerance, som vi ellers har i det danske samfund. Og det vi ved fra uroligheden på Nørrebro og andre sådan mere alvorlige hændelser, det er, at der skal ikke ret mange til, før at der sker noget, hvor det begynder sådan at kamme over og blive farligt. Vi gör de här porrblockaderna mot Camilla Henemark då, eller där hon ska öppna Cabaret Royal. Och det är därför vi har de här aktionerna. För vi tycker absolut att det är helt hemskt med striptease. I och med att det visar också undersökningen att striptease leder oftast till prostitution. Vi måste kunna erbjuda folk ett alternativ. Kom på vår porrblockad, var med och kämpa mot kvinnoförtrycket. Vi ska göra en anti-bilism-demonstration som vi kallar Reclaim the Street. Vi har tagit det från England då. Man helt enkelt tar gatorna tillbaka. För folket vill ha gatorna. Vi vill inte ha bilar, vi vill inte ha så mycket trafik som det är nu. Det är helt oerhört liksom. Och vi vill visa att det faktiskt finns väldigt många människor, unga människor som tycker att bilar är skit. Thank you.
eftersom vi inte har sökt tillstånd nu. Och vi kommer att vara förhoppningsvis några hundra pers som går på gatorna. Så kommer vi självklart stoppa bilarna. För inga bilar kan ju, de kan inte köra över oss. Om det skulle gå så långt så det blir fängelsestraff så visst ska jag ta det. Om det är någonting som jag verkligen tror på. Jeg vil ikke anholdes, hvis jeg ved, at jeg har en aftale med min lille søster, så må det blive en anden dag. Men selve anholdelserne og selve bøderne, det gør mig ikke så meget. Men en længere fængselsstraf, det vil jeg ikke have lyst til. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Københavns Gourmetskole. Vi har været inde og aflevere en madpakke til Torgild Simonsen. Jeg stemte sidste gang. Det var også første gang, jeg stemte. Og det, jeg tror også, jeg vil stemme igen, selvom min egen selvopfattelse siger mig, at det vil jeg ikke. Men hver gang det kommer til dagen, så har jeg det sådan lidt når ja, og så får man den der, jeg har meget, meget med hjemmefra den der, men man kan heller ikke svigte, og måske skulle jeg gøre det. Faren for, at det medfører en mindre demokrati og mere fundamentalisme på systemets vilkår, er absolut til stede, når nogen misbruger friheden. Gør de det? Ja, det synes jeg, at de gør i et vist omfang. Vill jag att gå väldigt långt för det är de sakerna jag tror på. Det beror på de nedskärningar som man gjort på skolan. Den enskilda individen har inte så mycket att säga till om egentligen. När de har gått och lagt sin röst på sossarna då som styr i Sverige idag. För det är ändå inte de människorna som har lagt sin röst som förändrar någonting. Utan det är Göran Persson och Erik Åsbrink som förändrar. Och de bryr sig egentligen inte så mycket om vad de som har röstat på tycker och tänker. Utan de bryr sig bara om att få deras röster. Kvinnors makt över sina kroppar! Kvinnors makt över sina kroppar! Kvinnors makt över sina kroppar! No, lähinnä varmaan sen takia mä itse teen sitä, mutta en mä tiedä, onko se välttämättä paras tapa toimia ollenkaan. Niin kuin jokainen tietenkin toimii omalla tavallaan, mutta esimerkiksi jos sä lähet pelastamaan eläimiä jostain koe-eläinkasvattamolta, niin sä näet heti itse konkreettisesti, saat pelastettua sieltä sen eläinyksemmin ja saat sillä tavalla ajettua sitä asiaa siihen päämäärään heti paljon nopeammin. Täällä kuului kiroilua kauheasti ja laukauksia tuli koko aika. Ja mä kaaduin siinä itse pellolla, mutta autettiin ylös ja jatkettiin. Sitten päästiin siihen tielle ja siinä pellolla osui muhun ja tiellä käsittääkseni. Sitten muhun osui yhden kerran jalkaan ja sitten meitä oli 5 siellä mukana ja yhteen meistä Joniin osukohan siihen nyt 5 haulia ja Janiin osui 9 haulia.
Se oli tosi järkyttävä tilanne, niin kuin kauhean peloissa niin juosti, niistä päästiin sinne autolle ja lähdettiin siitä autolla sitten ajelemaan pois. Ja jossain vaiheessa sitten poliisipartio tuli meidän perään ja pysäytti meidät ja pyysi ambulanssin siihen, sitten mentiin sairaalaan. Kaikki kehen oli osunut. Kyllähän se tietysti oli sellainen tuntu, että siinä vaiheessa vasta kun oli ampunut, että tuli se katumus, että kuinka tämä meni näin pitkälle tämä tapaus, että miksei tämä selvinnyt muuten, mutta luotin kuitenkin siihen asti niin kuin koko ajan, että ne olisi saanut pysähtymään siinä ennen, mutta että mä ajattelin, että ne on kuitenkin niin kuin jotenkin merkattava ne henkilöt, että ne tulee uudestaan kuitenkin jolle, ja ne ei ole koskaan tunnustanut niin kuin tekojaan, että kun ne on päässyt pakoon ennen. Mutta kun ei ollut mitään näyttöä, että ne olisi ollut siellä paikan päällä tarhalla. Ei nyt minne niin normaala rättspråk, siis när man skjuter mot fem människorna av avståndet som är bara några tiotals meter och som är faktiskt livsfarligt och som är testat också efteråt, då är det namnet av brottet är försök av dråp. Pysähtykää! Demokrati, det är ju egentligen folkstyre, liksom man tänker ordagrant sådär. Men, och det är det ju. Jag menar, det är ju ingen som kan säga att det inte är folkstyre. Fast jag tycker att den demokrati vi har i Sverige är väldigt mycket toppstyre också. Det har blivit det. Att okej, folket väljer liksom en viss representation, men det har ändå blivit så otroligt svårt att nå de här människorna som har makten, eller man ska säga. De känns så jäkla fjärran. Så demokratin, även om det är ett fint begrepp så här, så tycker jag att det har flyttats från någonstans nere till någonstans väldigt långt upp och väldigt svårdefinierbart faktiskt. Polisen var väldigt positiv, om jag får säga det själv. De hade en klart en så här polisiär attityd, liksom att vi är stora, vi är bra. Men de öppnade upp med att faktiskt helt enkelt säga att ja, men vi kör för det. Liksom. Du, det kommer spring, fort. Vi kör vidare till ett annat hönseri. Jag skulle inte säga att jag bryter mot demokratin, utan vi respekterar den så tillvida att vi står för vad vi gör. Vi vågar ta de rättsliga följderna. Men vad vi vill göra det är att få det provat i domstol huruvida vilken lag det egentligen är som är viktigast. Är det liksom rätten till egendom i det här fallet som är viktigast, eller är det kanske djurskyddslagen? För om vi tittar på djurskyddslagen så säger den att djur ska hållas på ett sätt så att det ger dem möjlighet att bete sig naturligt. Och i de här burarna så kan inte ens hönorna sträcka ut sina vingar, för de är så trånga. Kom inte förrän jag ser att kusten är klar. Okej. Okay. Paul, för fan. Vi fixar dem. Hej, du var där, vi ska stanna. Ja. Fan också. Härligt. Vi tror väldigt mycket på sex och kvinnlig frigörelse. Utan sex mer allihopa, för det är väldigt viktigt. Men inte där inne, för det är kvinnoförtryck och det är för jävligt. Tänkte bara säga det. Terrorist. Jag menar, det beror på hur man definierar ordet terrorist. Om terrorister är sådana som springer
hus i Kenya, amerikanska ambassader, då är inte terrorist i sånt fall. Men olagliga aktioner som är så att säga mot demokratiskt fattade beslut är ju en form av terrorism. Ja. Det kan jag hålla med om. Men grejen är den liksom att, som jag brukar säga så här liksom att, eller så som jag ser på polisen har ett intresse, eller egentligen så att de som styr världen idag, alltså makthavarna i Sverige, och då snackar inte jag bara om Göran Persson, utan jag snackar om Wallenberg och alla dem. De har ett intresse utav att det finns porrklubbar kvar, de har ett intresse kvar utav att människor är förtryckta, för de tjänar pengar på det helt enkelt. Och då kör ju liksom polisen och militären, de ska ju skydda deras intressen, i och med att det är de som styr landet. Och det betyder att de ska slå ner på sådana människor som försöker förändra och försöker göra någonting som gör uppror. Så enkelt är det. No, todennäköisesti mä itsehenkin pystyn varmaankaan nyt vähän aikaan ainakaan tuu jatkamaan niitä. On sammennut huoni tuo? Kyllä ehkä jossain määrin voi sanoa, että on, mutta sitten taas toisaalta, jos ajattelee jotain muita, jotka on nyt samanlaisessa tilanteessa kuin minä, niin ne on kyllä ihan kampanjoimassa asian puolesta vielä ja niin kuin, kai se vähän riippuu henkilöstä. Ja, hej, det här är Johan Jatinen i djurrättsgruppen Dagen Gryr. Jag tänkte berätta att vi har genomfört en hönsfritagning. Det här kan leda till böter och om man gör det flera gånger så kan det väl leda till fängelsestraff också. Men jag har funderat igen och kommit fram till att jag borde kunna offra ett par månader av mitt liv för att kunna hjälpa individer som annars skulle sitta i trånga burar under hela sina liv. Men hönorna har förts i säkerhet och nu är vi två stycken kvar här utanför hönseriet. Så att om ni anser att ni vill omhänderta oss eller något så vet ni om det. Vi kan stå här och ta emot polisen tycker jag. Er du hen om 10 år? Laver du stadig civil ulydighed? Det håber jeg, men altså, det kan jeg jo ikke love. Det håber jeg helt sikkert, at jeg gør eller sådan, ikke? Det er også, der er mange her, der er 10 år ældre end mig, som stadigvæk laver de samme ting. Så der er måske lidt mere faste rammer. Det er måske lidt sværere at sige, at jeg er ligeglad med at tage en anholdelse nu, eller jeg er ligeglad med, at jeg får en bøde, der kan jeg komme ind og sidde af senere, eller sådan. Især hvis man vælger at få børn, eller hvis man får et fast arbejde, bliver det desværre. Så det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg får børn eller får et fast arbejde lige nu. Kanon! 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 Kanon!